Hallå, välkommen till Överklass, den svenska ölkanalen. Svenska ölkanalen, den ska till Tyskland. Jag har fått av Janne, legenden som följer här. Gammal SSK-legendar för den som bryr sig. Det här är ju ett tyskt bryggeri som heter typ Fungstädker. Varje gång jag läser det så läser jag pungbostäder. Men ja, jag vet inte. Jag vet att det inte är rätt. Ja, men försök att inte läsa pungbostäder. Pungstäder. Ja. Ja, så det är ett fastighetsbolag som heter Pungbostäder. 1831, Edelpils Premium. Edelherbgehopft. Oklart. Står det något på... Nej, det står inte på. Jo, det gör det. Nej, renhetslagarna. Det är inget annat spännande vi måste köra. Halvpangare, 4,9 helt enkelt. 21,90 kostar den på bolaget. Snygg kapsyl också. Zooma. Skärmdump. Zooma. Så. Det luktar lager lång väg. Nice bit of smoke on the bottle opening. Det är gul, det är tätt skum. Den är snygg, det är den. Tack. Jag fick faktiskt två från det här bryggeriet från Janne. Han sa, den andra är en majbock. Jag är ju inte så förtjust i bocköl egentligen. Så jag hade faktiskt mina hopes till den här. Vad än Janne säger. Han har säkert inte fel i det. Men en stark bock på, jag tror den var på 6,9 i lagerstil. Det tycker jag inte, det låter som att jag inte skulle gilla den. Men den här, det är i alla fall en jävligt snygg lager. Pils. Den luktar väldigt pilsig. Men vi ska hitta... Men jag är fortfarande frågande till Herbgehopft. Krydd. Jag vet inte. Nej, men jag tycker den luktar fräscht. Jag hoppas att den är bäsk, trevlig och ja, som jag vill ha dem. Tjena! Stilren korrekt. Skön. Inte maltsötma, möjligtvis en len honungssmekning mot slutet, men som jag egentligen inte vill ha, men den är stör inte, men den finns där. Men vet ni vad, jag tycker den är riktigt trevlig, lättdrucken, fräsch, tysk fin stil, bra. Nej, men jag blir typ lite glad. Ska ha smakprofilen här bredvid. Tydlig bäska, ja den finns där. Knäckebrödet är inte så mycket där. Örterna tycker jag inte heller, utan den är clean och sådär. Honung och apelsinskal. Apelsinskalet är ju inte där. Möjligtvis att vi kan härstamma fräschören till det. Honung sa jag ju faktiskt. Där fanns det en liten... söt slick på slutet av smakprofilen som var lite honungssöt, så det kanske stämmer, men den stör inte, det kan jag brukar kunna hänga upp mig på den, men det stör inte alls på den här. Skön bäska, stilen korrekt, ja, men den är fin. Antiuppsnittet ligger på 307, 16 000 ratings. Jag tycker det är för dåligt faktiskt, för jag tycker att den är väldigt stilren och bra, och jag får instämma med Janne. Humlad tårta. Herbgehopft, humlad tårta. Okej! Okay. Google Translate. Ja, det är där som är där shit. Nej, men jag tycker den är väldigt stilren och korrekt, och jag blir glad när jag får en korrekt pilsner som är bra pilsnerig utan att spacea iväg. Då blir jag glad, och Janne har helt rätt som sa att de här var bra. Jag tycker att den är en kanonpilsner faktiskt. Och för 21,90 är det också prisvärt. Det är en halvpangare i en skön pava också. Kul! Betyg då? Ja, jag kommer ju obviously över 3,07. Hur upp kan vi kliva? Det är ju naturligtvis inte femma, men...
Ja, vad tycker du? Du borde tycka den är helt okej. Okay. Ja, fast den har en någon touch av någonting som jag inte kan... Ja, jag tycker att det som jag känner, det är en liten honungssötma som kommer på slutet som rullar över. Men det blir men det är någon kryddning. Är det så? Ja, kanske. Ja. Det är en herb. Det kanske är någon speciell krydda. Det står kryddor där också. Jag hittar inte det. Men jag kan liksom inte sätta vad det är. Nej. Men helt okej. Okay. Ja, jag tycker den är bra. Nu står det inte att den är liksom spiced med någonting i alla fall. Nej, men jag är uppe och sniffar på en 4 här. Kanske en 4,1, 4,2. Jag tycker det är en kanonpils nu faktiskt. Mm. Jag är inte så högt. Nej, jag ska ta en sip till. Men jag har varit jävligt förtjust faktiskt. Men det är den där kryddan som stör mig. Inte mig. Nej, men jag säger 4,2. Jag tycker den är supertrevlig. Edelpils från Pungbostäder. Nej, men det kan jag typ rekommendera. Och för 22 spänn, vad fan, jävligt drickbar, en halvpangare. Nej, det är tips. 4,2. Tja! Thank you.